Det är roligt, sa jag handikappar också förresten. Det vet jag faktiskt. Nej, jag vet, jag bara tänkte på det nu, för jag säger ofta funktionsnedsättning och så vidare. Och så kom jag på, för mig var jag handikappad när vi var små. Men det är inget ont i det. Nej. Jag, vad har man växt upp med? Ja, precis.